เราสไลม์อ่ะนะครับเราเล็กเราหัวเราจะแอบมันเด็กนี่เป็นเดลิเคทส์เราจะไปดูกล้วยนะมาร์ตินเราจะไปถ่ายรูปกล้วยเดี๋ยวมีนมยกเกิดใส่ไปเฮ้ยลงกลิ่นส์นี่เป็นอีสแคลปลักต์ต่อสู้เฮ้ยลงกลิ่นส์นัวมันพัวฮอลล่าGör dem sådär, lägger dem upp det och så äter man det. Eller? Ja, precis. Lägger dem upp det. Kolla! Kulor. Ja, det är fascinerande vad de tar på. Oj, där gick det sönder. Ja, ja. Smakar nog bra ändå. Där håller han på. Det är som en såskräm först. Ja.Och sen så tjockar de ihop det tills det blir tills det blir som det ska vara, så att säga. Brön ut det sådär och sen är glassen blivit klar.Du är ju hellre vid det här kalla än att stå och göra kebab hela kvällen i alla fall, kan jag säga. Ja, just det!